Överste, befäl och värnpliktiga ur Kungliga Kronobergs regementes sista grundutbildningsbataljon, enligt ordet. Herr överste, forna knäktade Kronobergs regemente enligt order. Överste, Kungliga Kronobergs regementes kamratförening enligt kallelse. Överste, frivilliga organisationer enligt order. Jag tar befälet. Goddag, kronobergare. Belystring ställ. Jag hälsar er alla varmt välkomna till denna ceremoni. Vi är samlade här för att markera att grundutbildningen av krigsförband upphör vid Kronobergs regemente efter 369 år. För oss flesta som deltager är det en tung högtidlighet. En smula tröst skänker oss vetskapen om att det blir militär verksamhet i Växjö även i fortsättningen. Det som blir kvar får den sköna plikten att föra kronobergarnas traditioner vidare. Framför mig här står officerare, aktiva och reservare, värnpliktiga och hemvärnsmän som representerar det förband som även i fortsättningen kommer att svara för det viktiga försvaret av Kronobergs försvarsområde. Här står civilanställda som i huvudsak kommer att arbeta tillsammans med mig även i fortsättningen. Här står representanter för ett stort antal frivilligorganisationer vars insatser alltjämt kommer att behövas. Ja, rent av blir viktigare. Här finns representanter för regementets kamratförening vilka länkar banden från det gamla till det nya och bidrar till att hålla försvarstanken levande. Speciellt inbjudna gäster befinner sig till vänster om mig. Här återfinns vår egen landshövding Sten Wickbom. Med honom hoppas regementet även i framtiden få ett gott samarbete. Samma förhållande vill vi ha till landstinget, vars direktör Rydberg finns på plats. Här finns ett stort antal av länets riksdagsledamöter, vilka i vår folkrepresentation får bevaka länets försvarsbehov i framtiden. Försvarsområdets samtliga kommuner är representerade genom kommunalråd eller fullmäktigeordförande. Vidare finns många av regementets tidigare chefer på plats. Liksom vi alla åser ni säkert ceremonin med blandade känslor. Icke förty är er närvaro en heder för regementet och denna ceremoni. Här finns greve Carl Posse som representant för de markägare vars tålamod vi förlitat oss på i århundraden. Domprosten Johan Unger finns på plats för att hålla korum. Representanter finns för samtliga de förband med vilka vi har gemensamma anor. Här finns inte mindre än fyra musikkårer för att ge en pampig tonram åt dagen. Här finns vidare en försvarsvänlig skara av deltagare från när och fjärran som velat uppleva denna dag på plats i Växjö den 16 maj 1992. Gamla kronobergare. Slutligen finns här militärer och civilanställda som redan lämnat regementet, som blivit civila eller anställts av andra militära myndigheter. Ni är alla, ingen nämnd och ingen glömd, synnerligen varmt välkomna. Jag ska nu förklara den ceremoni som kommer att äga rum. Efter det att jag lämnat av till arméchefen, generalen Sagren, följer parad för fanan.
arméchefen som åtföljs utav militärbefälhavaren i södra militärområdet, generalen Berlin, kommer att hålla ett tal. Därefter får ni se en ceremoni som symboliserar två olika skilda saker. För det första upphör grundutbildningen vid regementet i maj i år. Personal ur den sista grundutbildningsbataljonen kommer att överlämna vår fana till chefen för armén. General Sagren kommer i sin tur att överlämna fanan till en representant ur Växjögruppen. Detta betyder att regementets anor och traditioner icke upphör utan lever vidare fast i annan form. Efter korum kommer fanvakten att avmarschera och den officiella ceremonin är slut, men icke programmet. Men det kommer att genomföras förevisningsövningar av olika slag här på kaserngården med musik, historiska kavalkader och så vidare. Mer efter ceremonins slut. Och jag kommer nu om ett par minuter att lämna av till chef för armén, generalen Åke Sagren, och han åtföljs alltså utav generalen Gustav Velin. Varmt välkomna hit. Jag kommer att gå till skärpen så att jag beredde plats för att lämna av dig på kanten till gatan med samma trafik. Och jag går direkt upp i Kronobergs regemente har en mycket lång tradition, har under mycket lång tid på ett utmärkt vis tjänat svenska armén och rikets intressen. Regementsfanans 10 segernamn påminner om detta. Olika förändringssteg har tagits tidigare under historiens gång. Allt sedan Gustav II Adolf organiserade landsregementet, övergången enligt 1634 års regeringsform till två regementen, utvecklingen som för Kronobergs regementes del i 25 års beslut inte innebar andra förändringar än upptagandet
av den bataljon som blev kvar av Karlskrona grenadjärregemente. För Kronobergs regementes del så är alltså uppoffringarna i den här stora sammanhanget klara, förberedelserna gjorda och organisationsförändringen eller förändringen av verksamheten är på så vis mycket väl förberedd. Det betyder mycket enkelt uttryckt att grundutbildning av soldater avbryts, men att regementet har kvar alla övriga och mycket väsentliga uppgifter. Det rör sig alltså om ett fortsatt ansvar för den samordning inom totalförsvarets ram som ska ske mellan försvarsområdet och länet och alla övriga civila instanser som är med i begreppet totalförsvar. Det kräver att det också kan upprätthållas och utövas det ansvar för att kunna repetitionsutbilda de förband som är grundtilldelade för försvaret av försvarsområdet, framförallt territoriella förband. Det innebär också ett fortsatt ansvar för samarbetet med och stödet till de frivilliga försvarsorganisationerna och till hemvärnet. Ju mera våra reguljära styrkor minskar i omfattning, desto mera måste vi luta oss på de frivilliga insatserna. Och jag vill säkert betona den betydelse jag anser att hemvärnet och övriga frivilligorganisationer har i detta sammanhang. De utgör också det tydliga tecknet på kontakterna mellan den militära och den civila delen av det svenska samhället. Allt enkelt uttryckt inom totalförsvarstankens ram. Regementet kommer alltså att ha många och viktiga uppgifter kvar även efter den organisations- och verksamhetsförändring som nu föreligger eller snart förestår. Jag är också säker på att inom ramen för de uppgifter som ni kronobergare kommer att lösa i framtiden, så kommer också för er del kvalitetsutvecklingen att vara en väsentlig del. Och i all den möjlighet som försvarsbeslut och andra förändringar inom armén själv medger, kommer alltså möjligheterna för vidare utveckling att i görligaste mån förbättras. Armén tackar Kronobergs regemente för den långa period av framgångsrik utbildning av rekryter som har genomförts sedan indelningsverket upphörde. Den tjänsten är mycket väl utförd under alla de många år som utbildningen av den sorten har pågått. Det har varit allmänt omvittnat, och det är också min uppfattning att Kronobergs regemente har varit ett av de bästa infanteriregementena i svenska armén. Jag önskar också er kronobergare all framgång med alla de väsentliga uppgifter som nu står i tur att börja lösas, eller där arbetet oförändrat fortsätter. Och jag är säker på att ni kommer att göra framgångsrika insatser och sköta er del i helheten arméns framtida utveckling. Jag önskar er kronobergare lycka till. Vakt, vakt! Parad för fanan. Skyldra, gevär. Thank you.
Jag har just mottagit fanan från det tidigare Kronobergsregementet. Fanan är, som man nämnde inledningsvis, det bästa tecknet på regementets kvalifikationer, långa historia och tradition. Traditionerna utgör i sig en mycket viktig grund också för framtiden, för den utveckling mot förbättrad kvalitet som armén ska riktas in mot. Utvecklingen ska vila på historiens grund där traditionerna utgör länken. Jag överlämnar fanan för fortsatt omvårdnad.